kameran här då. Du, vad heter det? Men vad fan, skit i det. Folk skriver så jävla mycket dumt, Lotta. Ja, men det var jävla mycket. Jag har aldrig varit med om dess like. Får jag kolla skärmen? Vänta, jag vet inte om jag vill öppna det här nu. Jag tror att det 240 bilder. jag vet, nu är den trasig. Nu är den trasig på riktigt. Där åkte den i slow motion. Och jävlar.